Tror också att fånga de här pojkarna tidigt. För man ser ju det att man kan ju se det ganska så ung ålder. Eh, att fånga in dem och se dem. Sen ska man inte ha för många vuxna kopplat kring samma barn. För de här pojkarna som jag pratar om har ju ofta utmaningar på flera nivåer. Eh, men där diskuterar ju jag och spesen och lärarna också så här. Hur, via vem ska vi jobba? Mm. Det kanske inte är jag. Det kan ju vara spe specialläraren eller eller pappa då, beroende på. liksom, Men... Idag befinner jag mig i Otvida Berg, den lilla orten som är känd för mekaniska miniräknare och en lång tradition inom svensk fotboll. Förutom dem finns ett av Sveriges bästa skolbibliotek, närmare sagt i Alleskolan. Vi ska träffa Karin Nilsen Lundin som tillsammans med sitt team varit med från början och byggt upp biblioteksverksamheten i Alleskolan. För att få tillgång till allt material och även i videoformat rekommenderar dig att följa oss på sociala medier, pedagogik och ledarskap. Glöm inte att även följa oss i din poddspelare. Temat för dagens avsnitt är skolbibliotek. Du lyssnar på podden Pedagogik och ledarskap. Och mitt namn är Heddy Mubara. Mm. Karin Nilsen Lundin. Välkommen till min podd. Eh, eller rättare sagt, kul att du får komma till Åtvidaberg och träffa dig idag. Du är lärare i samhällskunskap och svenska på gymnasiet. För de som inte vet så 2019 fick du priset för Årets pedagog i Åtvidaberg. Och du är en del, vi måste säga en del, för det finns ju massor av andra kollegor, eh, av det prisbelönta skolbiblioteket på Aleskolan. Väldigt roligt att vara här och det ska bli roligt att prata skolbibliotek med dig idag. Det är jättekul att ha dig här och få vara med. Härligt! Och jag mm. tänker vi börjar med Alléskolans skolbibliotek. För för de som inte vet så var ju du med och byggde upp det här skolbiblioteket en gång i tiden. Jag vill prata om den här resan. Eh, för om man tittar tillbaka till de skolbiblioteken jag har mött så kan det många gånger bara vara ett rum man har fyllt med böcker. Men ett skolbibliotek bör och ska vara eh, mycket, mycket mer än så. Många gånger har det till och med varit ett konflikthanteringsrum. Det är bara där man tar eleverna för att hantera konflikter. Men jag vill bara prata om, om vi går tillbaka Eh, vilken var den största utmaningen att gå från start till där ni är idag? Ja, den största utmaningen är ju egentligen att ha tålamod, skulle jag säga. Att... Eh, alltså, när man kommer in och ska bygga upp en verksamhet som inte skolan i övrigt har någon erfarenhet av tidigare, så behöver man ju visa vad är det här för en verksamhet? Vad kan, den här, vad kan det vara för någonting? Man kliver in i strukturer som man behöver lära känna. Och det tar tid. Och i början så känner man sig lätt som en lyxprodukt som behöver bevisa. Varför har jag rätt att vara på den här skolan? Kosta pengar? Jag kunde ha varit en lärare, en extra resurs. Att jag betyder någonting i den här verksamheten kommer att spela roll. Så dels att, ja, att ha det här tålamodet och låta kollegorna får komma in i, vad, vad handlar det här om? Men när du ser strukturer, vad menar du då? Ja, man tänker skolor fungerar ju på, på ett formellt plan, men så finns det ju ett informellt plan. Och varje skola är ju in, unik över vilka nyckelpositioner för eh, utveckling. Ibland kan det ju vara så att vissa har fått mandat, men tar det inte. Och så kan det ju finnas andra personer på skolan som har den verkliga makten i vad som sker och händer. Man kan de, informella... Ju, de informella vägarna ja. Och lite så här att om du nu ska bygga en ny verksamhet och vilken roll ska, ska skolbiblioteket spela här? Vilka, vilka behöver jag börja spela med? Vilka ska jag kroka arm med? Liksom? De där strukturerna är ju inte så lätt alltid att, att hitta. Speciellt inte Alléskolan. En ganska stor skola, så tar lite tid komma in i den. Mm. Lite politik bland personalen. Ja men så, jag tänker att eh, kommer man in och är skolsköterska, ny skolsköterska så har alla en bild av vad det är för någonting. Men kommer man in som skolbibliotekarie först ut på plan liksom och ingen har jobbat med det innan, vad innebär det här liksom? Mm. Mm. Men om, om vi tar eh... Ta bara första året, är det något så här stort misstag du gjorde som du, in, som du inte hade gjort om du fick göra om resan en gång till? Jag grunnar lite på det där och jag, nu, nu låter ju inte det här så ödmjukt. Men jag, jag tycker faktiskt inte att det var någon något jättemisstag. Och, men det bottnar ju också i att jag hade en rektor som var helt inställd på att bygga ett väldigt bra skolbibliotek. Men som också insåg att jag kan skola, men jag kan inte bibliotek. Så han tog ju hjälp av en väldigt drivande och bra bibliotekschef. Är det åt I Åtvidaberg. Okay. Och det här är ganska länge sedan nu. Då, så de jobbar inte nu. Men de var ju snabba på att liksom använda sina olika kunskapsområden för att... Vad är det som kommer krävas här? Både i resurser, pengar, tid. Eh, men även i fortbildning faktiskt. Som var jättesnabba med att de här utbildningarna ska du gå på det här sättet ska vi koppla ihop det. Så jag tänker att det gjorde att det blev en bra plattform att bygga från. Och då, då tycker jag att det vart inga sådana här generalfel. Liksom. Nej, mm. Karin är perfekt, det kan vi ta därifrån. Ja, men jag tänker så. Ja. <laughs> <laughs> När jag läste en artikel med er och då stod det så här, i biblioteket möts eh, papper och paddor, permar och skärmar, eh, kärleksromaner och källkritik. För eh, nu kommer vi prata, vi behöver inte gå in på partipolitik men vi kan gå in på ett uttalande som Johan Persson gjorde. Mm -hmm. eh, han sa att eh, biblioteket ska vara en skärmfri zon och att vi ska gå från skärm till perm. Från ditt perspektiv när du hör ett sånt uttalande, vad tänker du då? Nej, alltså vi har ju väldigt tydligt att vi jobbar med två uppdrag. Det ena är ju läsfrämjande. Och det andra är ju med digital kompetens. Så för oss så har det ju varit helt självklart att läsning kan ske i olika format. Och att man behöver jobba med båda delarna. Så jag har ju en inriktning främst det läsfrämjande arbetet. Men sen har jag en kollega som också jobbar heltid som jobbar med det digitala perspektivet. Och det innefattar ju allt från att samla information, att vara källkritisk men också källtillit och hela den biten. Så jag tänker att för mig så är ju inte den motsättningen. Sen förstår man ju att han är ute efter att, att boken behöver få ta plats, att läsningen behöver få ta plats. Att inte skärmen ska var ett hinder för mm. läsutveckling. Och jag tänker att om man problematiserar lite vad han är ute efter mm. så tror jag nog att vi egentligen tycker ganska lika i botten. Jag ser ingen motsättning med att jobba med det digitala och att jobba. Eh, sen är det ju väldigt många elever som behöver digitala enheter för att klara av sin läsning, lyssna på läsning eller kanske få den digitalt och, och markerad samtidigt som jag lyssnar. Liksom. Mm. Mm. Intressant. Jag vet inte om jag själv riktigt håller med Johan Persson. Jag, jag håller med dig om det här med att det kanske har blivit för mycket skärm. Ibland känns det lite obildat när han pratar om skola. Hur som helst, eh, vi går till nästa del och du pratar om det här med politiken bland personalen. För det är det som slår mig först och främst. Att navigera kring de här strukturerna och ramarna som redan finns. Ni skrev i den här artikeln att skolbiblioteket är som en mötesplats för alla skolprofessioner. Eh, och kan du berätta om några av de här samarbetsformerna, hur de har tagit fart och hur de ser ut idag? Vi har jobbat med väldigt många olika grupper, lite beroende på vad rektor har haft för ögonen. Eh, initialt så var det en rektor som hade väldigt mycket tankar kring entreprenöriellt lärande och entreprenörskap. Och då jobbade vi mycket kring med kultur och kulturutvecklare, som jag hade som min närmsta kollega. Och då jobbade vi ju mycket med eh, kreativitet, att våga också ta plats, att med självförtroende och så vidare. Jobbande med SYVEN och sådana saker. I nuläget så har det ju svängt på det att vi jobbar väldigt mycket med speciallärarna och specialpedagogerna. För att se vilka elever har stora utmaningar i läsningen. Och vad kan vi hjälpas åt där? Vad kan jag göra i mötet med eleverna? För jag träffar ju eleverna minst en gång varannan vecka. Där vi hjälps åt att hitta rätt bok till rätt elev och så. Men vi jobbar ju också... Det kanske är det man inte riktigt tänker på när det är skolbibliotek. Att vi jobbar väldigt mycket med skolutveckling. Om vi gör intensivläsningssatsningar, vi gör program för läsestrategier till exempel. Min kollega jobbar med kuratorerna kring nätvetsfrågor utifrån skönlitteratur men också digitala arenor. Så att det är liksom exempel på hur man kan arbeta skolutveckling med flera olika grupper. Men, tro, men tror du det är många som har liknande syn som dig? I min värld som inte har sett så mycket erfarenhet från skolbibliotek, det känns som en väldigt statisk roll. Men du pratar en helt annan dynamik. Hur har, det dels, hur har det varit att jobba på det här sättet om jag säger? Alltså det har ju varit jättespännande. För det gör ju att man har, alltså det jag tycker blir roligt är att man får ett uppdrag av rektor. Vi ser det här. Vi vill att ni jobbar fram en lösning på det. Och Då får man ju också gå på djupet och titta på forskning och beprövad erfarenhet. Och så fundera, men hur kan det fungera i vår verksamhet? Sen måste man ju fundera på hur ska det här implementeras, följas upp. Vem ska jag samarbeta med? Hur ska jag navigera i tid och rum för att mm. få lärarna med mig? och så där, va? Och Sen har man ju också sin egen verksamhet i skolbiblioteket, där man också får hands-on vara med och jobba, eller tillsammans med lärare i klassrummet. Min kollega Anna till exempel nu jobbar ju med, men hur kan vi jobba med att utveckla elevernas skrivande kring faktatext och hantera faktainsamling? Det är de inte bra på, det är svårt för dem. Då har ju hon jobbat, hon har läst på massan det här, samplanerar med lärarna, nu testar de lektionerna, de följer upp med prov och avstämningar. Så att det är ju väldigt, ett väldigt spännande sätt att arbeta på. Och där ser man kanske inte på dagen ser man att jag lånar ut böcker och tar mm. hand om barnen och läser sagor för dem. Mm. Men hela den här delen är ju när vi stänger dörren så jobbar ju vi så här också. Mm. Eh, det låter jättebra men om vi problematiserar det, finns det någon risk att i er lilla organisation i skolbiblioteket att det blir lite hackigt och att man inte får fördjupa sig på vissa områden. Utan att man vet att okej okay, efter en viss period så kanske ledningen ser det här problemet och då måste vi släppa det här gamla. Ja, ah, det skulle kanske vara men, men jag jag tror nästan att det är lite tvärtom för att vi är ju, blir ju väldigt, väldigt smala på ett sätt. För vi tänker läsning mm. eller vi tänker källkritik och så och nördar ju ner något grymt på det. Så ibland kan man ju tänka att man skulle vilja att ens kollegor kunde få följa med ner i djupet liksom. Så att jag har nog inte tyckt så. Kanske att den största svängningen var när vi bytte just från den här rektorn som hade väldigt mycket kring det entreprenöriella till en, en rektor som var mer inriktad på samverkan med specen. Där var det ett ganska så stort brott. Men annars så har tycker jag att det har hållit en ganska tydlig linje ändå. Mm. Om det finns någon skolbibliotekarie som vill etablera olika samarbetsformer på sin skola med skolbiblioteket, har du några tips till sådana? En sån alltså det där är nästan alla skolbibliotekarier säger ju att det är det som är det svåra att börja hitta någon att samarbeta med. Eh, och faktiskt är det att som, som jag gjorde i alla fall så började jag med dem som ville. Och det kanske man egentligen inte ska göra. Har man mandat, en rektor i ryggen som pekar med hela handen så, så är ju det det allra bästa. Men jag tror att det är otroligt viktigt att fånga in ett problem som läraren upplever. Och du blir en, någonting som hjälper läraren att lösa det här problemet. Lärarna slår bak ut när man får en känsla av att man ska göra mer. Eller något annat. Eller, alltså det blir ett pålägg, något som kommer uppe på. Utan man, man måste liksom kunna ha ett finger lite med vad är det jag hör att mina lärare har svårt med. Vad är det som man hör att eleverna inte klarar. Kan min idé hjälpa dig där du står i. Jag tror att man måste liksom hitta det där. Och det gör man ju om man är med väldigt mycket på så många möten och fortbildningar och samtal. Att man inte liksom sitter och jobbar med sitt eget då. Utan verkligen Även om det känns som att det ligger långt ifrån min arena från början. Att verkligen vara med överallt och lyssna. Det, mm. Vad jag hör är att det måste ändå vara en någorlunda mogen organisation. För att klara att ta de här stora stegen. Ändå för att mm. få in eh, skolbiblioteket på, på samma sätt. Eh, så det tror jag kan vara en utmaning för mm. många. Mm. Jag vill ju såklart prata om reading power, för du har ju dels pratat om det tidigare. Och jag har ju själv hört. Jag vill gärna höra om den här kanadensiska läsmodellen och vad den innebär. Reading power är ju som sagt en, en modell som kommer från Kanada. Och det är egentligen ett sätt att tala om läsning. Om man tittar på hur aktiva läsare läser. Så, så gör de på ett visst sätt. Och, och ska man problematisera det så blir det ganska många olika strategier man använder som en god läsare. Men i den här modellen så har man liksom kokat ner den till att, vara ett, att en man gör kopplingar när man läser. Och det är också en väldigt viktig grej som läsare. Att om du inte kan känna någon koppling mellan dig och texten. Så kommer inte den beröra dig, den väcker inte någonting i dig. Och när jag tänker på koppling så är det ju kanske en koppling till ett minne, eller till fakta, eller egna upplevelser. Eller andra texter och filmer, erfarenheter som du bär på. Att det ska hända någonting i dig. Du behöver ha en förmåga att kunna visualisera för att förstå texten. Du behöver kunna ställa frågor till texten. Att lägga märke till att det finns saker här jag behöver klura på. Gå på djupet med inferenser och också att när du jobbar med en text så kommer den att förändra dig. Du kommer upptäcka någonting nytt, kunna göra nya kopplingar och så. Eh, och då finns det en, en struktur i hur kan man visa eleverna att så här gör en aktiv läsare. Hur kan du som lärare med Reading Power då synliggöra vad som sker i en läsares huvud som använder de här strategierna. Så det blir ett, ett paket med lektioner. Där läraren verkligen visar då eleven att så här tänker jag, så här gör jag och så nu gör vi det tillsammans. Och nu ska du få öva själv och, och så jobbar man strategiskt så. Och i, i den bästa av världar så är det ju dels för att ni ska få ett gemensamt språk. När ni ska paketera upp en text en annan gång, då är det ju inte så att du ska utgå från strategin, utan då utgår du utgår ju från då texten. Men du har den här gemensamma verktygslådan då som du kan jobba med tillsammans med barnen. Att, ja, men om vi provar att göra kopplingar, eller kan ni visualisera? det där som gör att vi inte förstår den eller, ja, tanken? Va? Eh, men framför allt, så är det ju att när du jobbar så, kan du som pedagog lägga märke till hur tänker eleven för varje gång när man jobbar så här så börjar man så här. ja ah, du tänkte så? Det är alltid något barn som utmanar dig eller Alltså att det är en väldigt bra metod för att utveckla din egen undervisning vidare. Var står barnen någonstans? Och när vi började med Reading Power så var det för att vi fick upp en elevgrupp som vi kände Läsförståelsen var inte tillräckligt god. Och då tänkte vi att handfast material vi bygger det tillsammans och formar det utifrån våra klasser. Men vi märkte ju ganska snart att wow vad mycket vi lär oss på de här. Vi blir ju så mycket bättre lärare av att jobba strategiskt. så här. Eh, Så att här. Risken när man tar ett paket eller ett program som Reading Power är ju att man bockar av den. Att en lärare checkar av lektioner. Du kanske förstår lite vad jag menar. Det bottnar inte i dig. Men om man tar Reading Power och låter det bottna. Så kan det vara ett väldigt bra verktyg för dig och klassen att lyfta din läsförståelse. Då. Hur har det här tagits emot i klassrummen? På det stora hela, bra i de lärare som det bottnar i skulle jag säga. Och när det kommer in en vikarie som kör ett litet powerpoints-rally, så ger det inte. Men det, så är det ju så det är det egentligen det. med allting. Såklart. Men det vi såg med reading power, med den första gruppen som vi drog igång, som faktiskt går ut nian nu, då, och det var när de började fyran. Då kunde vi ju se på resultaten att de hade lyft sig under de här tre åren. Och då, jag är inte expert på att tolka lästester, även om jag försöker lära mig så mycket som möjligt. Men då tog vi ju hjälp av specialpedagogen som kunde tolka. Och då sa ju hon till oss att eh, de här resultaten som jag ser visar att ni är på rätt väg. Ni ska gräva, gräva vidare i det här. Det finns ingen anledning att bygga nya grejer, utan fortsätt i det här. Och det har vi ju gjort. då. Har ja. ja, man kunnat testa det med typ till exempel nationella proven från sexan till nian? Ja, det här blir väl egentligen första gruppen som man får se lite då hur det går. Sen får man ju säga att reading power är ju en insats av många som krävs för att lyfta läsningen. Så är det ju. Eh, bara att öka mängden tid man läser är ju superviktigt också. Men framförallt så har det ju varit ett lyft i att stärka hur vi jobbar. Och att vi har det här gemensamma språket. För att om en, om en lärare har sitt språk och sina strategier. Och sen så har en annan lärare andra strategier. Så hjälper ju inte det där riktigt barnen. Även om de här formerna kanske egentligen i sig är lika bra. Det blir spretigt. Ja. Jag läste en artikel nyligen som, som var väldigt tydlig i att ju äldre barnen blir ju mindre läser man. Har ni aktivt försökt motverka det på skolan? Ja, det har vi gjort. Och Det är ju både om man tittar på det liksom på fritiden så läser ju barnen helt klart mindre. än ju äldre de blir. Sen kan de ju komma igång igen som vuxna. Då. Det vi har gjort är ju att vi har en slags läspolicy kan man säga. Att egentligen startar man upp en svensk lektion så läser man. Eller språkval så läser man. Vi har också i årskurs nio år provat med intensiv läsningsperiod Där man läser i alla ämnena under en tre treveckorsperiod. Det håller vi på att utvärdera. ser väldigt positivt ut. Framförallt så svarade ju eleverna att de var jättenöjda med att få läsa mer varje vecka. Än att ha två gånger i veckan med lite tid emellan. Man tappar ju liksom boken. Men det här är det intensiva funkat. Eh, men de läser hela tiden. och De läser gemensamt under perioder. Eh, och läser annars i en egen bok. Och då har vi också lagt upp det så att varje vecka. Så har man en fast lånetid i biblioteket. Och det går, ut, det går till så att jag går till klassrummet tipsar om olika böcker eller Instagram-konton som också har med läsning att göra. Jag tipsar om en bok som jag tror lockar dem. Sen tar jag med mig eleverna hit som ska låna. För det är ju kanske inte alla varje gång då. Och att man hjälper varje person att hitta rätt bok. Och så då lär man sig också, ja men du gillar ju de här böckerna och så. Och där kör vi ju hela vägen upp nian ute liksom. Och det har ju lärarna och eleverna tyckt att vart. Och det är ju viktigt att påpeka, det kan man inte göra om man inte har en stabil organisation i skolbiblioteken. Det kan, det Nej. Är, jag tror inte det räcker med en person till exempel, när, man, när du har en sån här stor skola. Utan då behöver man vara fler. Ja, då behöver man vara fler. Mm. Mm. Men om man, om man tänker så här att man är ensam skolbibliotekarie. Och har en ganska liten verksamhet. Så tycker jag att det, det kan låta så här, oj, men ska man lägga så mycket tid? Men jag tänker att det, det är väl investerad tid. Eh, och då är man också så att man säkerställer att alla elever på skolan har haft möjlighet att få min hjälp. Än när man har en slags drop in system man har ingen aning om när någon kommer och ibland kommer det 30 och ibland kommer det en. och kan lite vara som, mer kaos. Lite som en studievägledare när det är dags för gymnasieval. Ja, lite så. Tänk mm. så. Mm. Vi hade en grej på, på min skola, det var någon läsvecka vi hade. Jag är ju mattelärare så jag såg inte effekten av det men en fördel som var så tydlig var att för man började varje lektion med 10 minuters läsning. Mm. Och det var som ett tydligt avbrott från rasten. Mm. Och det var en väldigt bra start på lektionen. Mm. Som är effekter som man kanske inte tänker på i början och som är väldigt, väldigt underskattade. Mm. Exakt, det var det när de gjorde den här intensivläsningsperioden. Så sa ämneslärarna exakt det du säger. Att när det väl var start efter de där 10 minuterna, då var det fokus. Mm. Jag vill prata om pojkars läsförmåga. Och om, om man tittar på pojkar i allmänhet så finns det har vi väldigt, väldigt stora utmaningar i samhället. Jag träffade för, nu vet jag inte om det var ett år sedan eller två års, det måste ha varit två år sedan, Emma Leijnse som hade släppt sin bok om hur eh, ja, men i princip flickorna springer iväg eh, skolmässigt, resultatmässigt och som kommer till uttryck på universiteten. Mm. Eh, och jag vill prata om <hör> att få elever, men framförallt egentligen alla elever men framförallt pojkar. Det finns en term som jag eh, inte gillar, som jag tror det har kommit till i, i efterhand nu. Och Det här med lust, så att allt ska kännas okej okay och att man ska vilja allting och allt ska vara, eh, allt ska vara perfekt. För jag, det är ju, om vi bara tar ditt jobb, det är inte alla dagar du har lust att gå till jobbet, inte alla dagar jag har lust att gå till jobbet men ändå måste man göra det. Mm. Eh, och Jag kommer citera skoldebattören Jenny-Maria Nilsson som menar att lust är en skör egenskap att bygga inlärning på. Bättre är studieteknik och att det i klassrummet finns en genomtänkt inlärningsprocess som kan fånga varje barn. Vad tänker du när du hör ett sånt, ett sånt citat? Ja, jag tänker också att det, det är svårt att bygga på lust. Jag, jag tänker när det kommer till motivation och att, att hitta den här egna drivet så så är det ju när man lyckas och det känns bra. Och det gör man ju när man bygger en bra undervisning som är tydlig, eh, begriplig och... Eh, pojkar kan ju ha en tendens till att eh, gå igång lite grann på tävlingsmoment eller att det är lite... Den känslan av att jag har checkat av någonting och det kan man ju bygga på när man strukturerar sin undervisning naturligtvis. Eh, men... Eh, 有。Yeah. Jag tänker att hon, hon har rätt i det. Har liksom. mm. mm. ja, vi som samhälle eller som skol-Sverige. Mm. Alltså sviker vi barnen om vi hela tiden ska säga till dem att saker och ting ska byggas på lust. Och du ska alltid tycka allting är superkul och så vidare. Ja det tror jag. Jag tror att man överhuvudtaget behöver normalisera att det är tråkigt. Eller att det kan göra lite ont och så. Det finns ju ganska många som känner att det är någonting fel på dem. Om man känner sig ledsen eller låg. Eller alltså generellt. Och nu tänker jag också liksom tonåringar och så. Så vi vuxna kanske ska klaga lite mer eller öppet. Mm. <laughs> nej, men, nej men det tror jag absolut. Det är ju ganska många. Och det kan jag uppleva. Att man, att man inte riktigt den här uthålligheten. Att orka, att det ska vara den här lite kicken hela tiden. Det ska vara roligt, det ska hända någonting. Och blir det lite stiltje yes, så då, då kan man säga där rakt ut också. att när blir det här klart liksom? Mm. Det jag känner är tillbaka till hennes bok. En sak som jag tycker är utmanande är när pojkar misslyckas så tittar de oftast utåt. Så här, vems fel var det? Det var inte mm. mitt fel, det var någon annans fel att jag hamnade i det här läget. Det tycker jag har varit den största utmaningen. Och sen tillbaka mm. till vad du sa är att det är framgång som genererar motivation, inte motivation som genererar framgång. Jag tror vi är dåliga på att ge dem små vinster mm. i skoldagen. Många dagar kan kännas som en, en, en hög av små förluster istället för att hitta de här mm. små vinsterna. Mm. Precis och det, det tänker jag att vi hade möjlighet att lyssna på Fredrik Zimmerman heter han ja, Du kanske känner igen honom i alla fall. Han, vi lyssnade på honom i flera tillfällen. Han tog upp det där med, med små vinster och synliggöra framgången. Att det inte är liksom att du ska komma in på gymnasiet där borta. Utan det är idag. Det här blir bra. Du lyckades idag. Den här känslan, den känslan. Vi har pratat mycket om det när man går ut i biblioteket också. Att man ska känna sig bemött eller när man har klarat situationen. Att man ska ha en god känsla i magen. Och då känns det gott att komma tillbaka och göra igen. Många killar är ju otroligt rädda för att misslyckas. Och att man hellre då spelar i ligan. Jag bråkar, jag skiter i det, jag vill inte. Så det är ju någonting som man kan grubbla mycket på. Hur man lägger upp sin, sin undervisning. Mm. Verkligen och eh, om vi kommer tillbaka till skolbibliotek så, fanns det, så finns det en skolbibliotekschef skolbibliot eh, i Nordmanling, tror jag det uttalas, eh, mm. norra Sverige, och typ Tommy Bildström heter han. Mm. Eh, han menar att Bibliotek behöver resurser och högre krav och han menar att jämlikhetsarbetet saknas på biblioteken. Och jag tolkar hela den artikeln som att det är väldigt mycket kvinnor som jobbar i skolbiblioteken och vi behöver mer män. Mm. Vi behöver manliga förebilder som läser. Vad tänker du när du hör något sånt? Mm. Jo men det tror jag och i väntan då på, på det så tänker jag att, att vi kan ändå ta på oss glasögon lite tydligare. Att det inte handlar om mig och min läsning, utan vad jag ska titta på. Eh, för vi började för ett, ja, ett och ett halvt, två år sedan- att liksom titta lite mer på, göra enkäter och kolla på vad, vad svarar pojkarna själva egentligen om sin läsning, sina läsvanor, vad tycker de om att läsa. Eh, vi började också titta på, vad säger annan forskning som har gjorts på området, vad tycker pojkar om att läsa. Och så funderade vi utifrån det, men de böckerna som vi väljer, de som vi väljer att skylta med, hur vi har eh, lagt upp det i rummet, eh, synliggör vi sådana teman? Eh, vi hade ju också en workshop tillsammans med eleverna, där vi fångade in, liksom, hur skulle ni vilja ändra biblioteket? Hur skulle ni vilja att det såg ut? Och det har ju gjort en, en förskjutning i hur vi har liksom, ställt upp våra böcker och vad vi väljer. Och eh, när jag... Jag skulle säga att det har gett effekt. Och jag tänker också att. Jag själv när jag plockar böcker. Tänker mycket pojkar. Jag har nästan fått börja fundera på att ja, jag kanske ska tänka lite flickor också. Men eh, till exempel en sån sak som historisk. Historiska böcker. Det hade vi en liten liten grå markering på. bara vi, vi exponerade inte dem. Vi pratade inte om dem. Och så visade det sig att ja, men det var ju en, en typ av böcker som många killar intressera sig av det andra världskriget och sådana saker. Ja, då tänkte vi att ah, men, vi lyfter upp, vi högläser mer av de här böckerna. Vi synliggör dem. Och ställer dem fram dem och det, var ju bara, det försvann ju hur snabbt som helst. Eh, så att ändå systematiskt arbeta, reflektera, titta över lånemönster. Vad de går igång på och så. Att göra det. Sen kan jag säga så att vi, när vi har mött Mätt eh, i årskurs 4 nu till exempel så vi fick upp så tittar vi på pojkar och flickors läsresultat. Så är det så att antalet flickor och pojkar som ligger ganska lågt var lika. Och likadant antalet flickor och pojkar som eh, låg högt. Och det kan man ju fundera lite på. Då, så här, men när vi tog ett steg till och tittade på deras läsvanor och hur de tycker själva att det är att läsa. Eller de tycker om det. I den gruppen som var mest negativ så dominerade pojkar. Så det var kanske 10-12 av ungefär ja, 80 elever. Som, och då var det pojkar. Och då känner man ju att okej, okay, det är ändå de. Det blir ändå en liten grupp som står väldigt långt ifrån. och Som riskerar att bli icke-läsare. Mm. Hur ska vi jobba med dem liksom? Så jag tror ändå i väntan på de här manliga förebilderna i skolbiblioteket. Ja. Så kan man, kan man hitta verktyg att ändå jobba och Komma vidare Tänker jag för att Det måste vi mm. Verkligen och om vi ska bara problemat problematisera lite det han säger mm. Tyvärr så tror inte jag poolen av manliga bibliotekarier är så jättestora Speciellt Nej. inte så högt upp i Norrlandet. <laughs> kanske Storstockholm eller Göteborg um, Och om vi pratar manliga förebilder uh, Så är väl Kanske man kan försöka få föräldrarna att läsa för jag tror det ger mycket mycket mer än om skolpersonal läser. Mm -hmm. Så jag tror ett mer kostnadseffektivt sätt är ju att få föräldrarna att läsa. Men det är ju inte alltid så lätt det heller. Det är ganska avancerat. Jag känner ju till lite projekt man har försökt på det. Och hon beskrev det att det här var kanske ett av de som jag lagt ner mest energi och fått minst output på. Men det ska man göra. Men jag tror också att fånga de här pojkarna tidigt. För man ser ju det att man kan ju se det ganska så ung ålder. Eh, att fånga in dem och se dem. Sen ska man inte ha för många vuxna kopplat kring samma barn. För de, de här pojkarna som jag pratar om har ju ofta utmaningar på flera nivåer. Eh, men där diskuterar ju jag och spesen och lärarna också så här, hur, vem, via vem ska vi mm. jobba? Det kanske inte jag, det kan ju vara spe specialläraren eller, eller pappa då, beroende på. Liksom. Men där måste man tänka tillsammans. Verkligen. Mm. Jag vill ta ett skutt framåt och det är regeringens utredning om skolbibliotek. Innan vi satte igång så, så pratar jag med det att jag har intervjuat Gustaf Fredolin som var ansvarig för det här 2021. Eh, men pinsamt nog glömde jag ens att nämna skolbibliotek vilket mm. han faktiskt blev irriterad av. Dålig research av mig men jag kanske får en ny möjlighet i framtiden. Jag har sammanfattat lite citat från den här utredningen som är intressanta att ta upp. Så här är första staten. Det ska tydliggöras i läroplanerna att rektor ska ansvara för att samarbetsformer utvecklas mellan skolbibliotekarier och lärare. Går vi tillbaka till din resa så pratar du om att rektorer är centrala i att ett samarbete ska funka. Hur tänker du kring ett sånt här förslag? Ja, det är, Jag tänker att det är jätteviktigt. Alltså ska det vara meningsfullt. Alltså, eh... Man kanske ska tänka så här egentligen. Jag tänker att en rektor ska vilja ha en skolbibliotekarie som är ett verktyg för skolutveckling. Alltså man ska inte bara sätta in någon där i det här rummet. Lite som rummet. smink som vissa kan se det som. Om vi har ett skolbibliotek ja. bara som är där. Nej, man ska hitta en person som är. Du är... För att en rektor ska vara insatt i så många områden och du kommer att behöva någon som nördar på det här området. För det är så centralt för skolans... alltså Det måste finnas en motor som tuffar hela, hela tiden här. Men du som rektor måste ju också ha den här visionen. Ser ju det övergripande. Håller ju i alla de här... Jag pratar ju om att man måste göra analyser och titta. Och, och alla de här mätningarna, det gör ju du som rektor. Du ser vad är det vi måste fokusera på. Vad är det för uppdrag som jag ger till skolbibliotekarien till exempel. Och med vilka förväntar jag mig att du ska arbeta. Alltså sån, så måste det gå till, annars har man inget mandat. Alltså så gå in till lärarna och säga, så här, du, jag skulle jättegärna vilja ha lite av din tid, ja, men deras tid är ju redan full. Någon måste skapa de här och göra det eh, värdefullt för skolan. Liksom. Mm. Just det. Och en fråga jag har tänkt på, eh, det är en liten avstickare från det här, men eh, de andra ämnena, de mer stoffämnena, de teoretiskt belastade ämnena, hur får ni in Hur kommer er roll in i SO Det har varit svårare, större utmaning eh, NO-lärarna har ju liksom alltid den här tidspressen att det är de veckorna jag har kemisalen så jag har inte så mycket tid att flytta på. Eh, och likadant eh, SOn är det lite lättare. Alltså vi har Fått jobba lite. Kan det vara för att de är även svensk lärare oftast? Ja eh, just på vår skola är de faktiskt mm. inte det. Men det skulle det kunna vara. Men jag tror att där vi har mötts med SO-lärarna framförallt. Är ju källkritiken och historiebruk. Och där har ju min kollega Anna då jobbat fram jättebra projekt. Just när man såg i det nationella provet att de levererar inte riktigt som vi har tänkt oss i källkritikuppgifterna. Så borrade de tillsammans och skapade ett material. Och där använde vi också ett av- kommunens kulturarvsstrateg och de som har hand om arkiv och som jobbar med det här varje dag. Så där har man mötts omkring och jobbat fram ett material som har kör i nian då varje år. Det har varit en bra ingång i att Titta, den skönlitterära läsningen diskuterar vi också. för att ett andra världskrig är ett tema tema, vi läser skönlitteratur tillsammans. Så de kommer tillbaka lite med jämna mellanrum och vill ja, men nu vill vi utveckla lite till och så. Så det finns nog fler eh, lättare där. När det kommer till eh, NO-ämnena så har det ju varit mer kopplat kring nätvett, sex och samlevnad, hälsa. Eh, det som vi också jobbat ihop är ju kring faktainsamling och så men Lgr22 har ju faktiskt ändrat lite grann på de olika eh, vad ska det, läroplansmålen så då har man ju fått justera upp lite. Mm. Alltså man jobbar ju med så mycket begrepp och fakta, det är klart ni kan komma in på ett Oja. litet hörn men jag förstår att man kanske inte alltid är välkommen i klassrummen. Eh, på grund av Nej. tidspress, det kan ja. vara att man känner att man har för mycket att göra och så vidare. Och sen är det också lite grann en, för att hur ska som om min kollega och mitt uppdrag, det är ju fyllt till bredden, vi skulle kunna fylla det med dubbelt så mycket. Så det har ju också varit lite så här, vad är vi fokuserar på? Men vi har jobbat ganska mycket så att vi jobbar fram och pilotar fram projekt tillsammans med lärare och jobbar väldigt, väldigt nära. Och sen så ska det ändå kunna stå lite på egna ben, att vi backar. Och sen så, så, att, då, och så går man till en annan grupp och jobbar med det. Och så kommer man tillbaka till SO och så jobbar man där. Så att, det har varit ett framgångsrikt sätt. Men det kan ju inte bygga på att jag alltid är i alla klassrum. För mm. jag är ju bara en. Men att vi tillsammans tänker och borrar och bygger. Och så samlar ju vi väldigt mycket kring en gemensam drive eller en digital yta. Som vi på skolbiblioteken får ha ansvar att underhålla, uppdatera och utvärdera också då, förstås. Just det. Mm. Nästa är, det ska framgå i skollagen att skolbibliotek ska vara bemannade och i regeringens, nuvarande regeringens budget så tydliggjorde partierna det här. Återigen, Liberalernas Johan Persson, nu är det citatet jag tog upp tidigare, det, det ska handla om att gå från skärm till perm alla ska få tillgång till ett bemannat skolbibliotek. Fler ska få tillgång till böcker, gärna skönlitterära böcker säger Johan Persson. Och det var, nu kommer jag inte ihåg en summa men de hade dedikerat en viss summa för det här. Mm. Jag kommer vara team som är emot, som är kanske lite negativt från din, från din position. Jag tycker pengarna kan användas på ett annat sätt, men vad tänker du? Alltså, det var spännande att höra så vad du ja. tänker. Ja, alltså jag tycker ju... Ja, jag tycker att man ska bemanna skolbiblioteken, absolut. Men det ska ju vara... Det ska ju vara kompetent personal. Jag tror det kommer bli en jätteutmaning. Det finns absolut inte bibliotekarier så det räcker. Eh, och då ska ju, man ju också vara ärlig och säga att alla bibliotekarier passar ju inte på ett skolbibliotek. Det är en väldigt speciell skol, eller väldigt speciell biblioteksverksamhet. Så jag tror att det kommer att krävas en... Eh, jag skulle ju tycka att det var en, skulle vara en egen utbildning. Som, bygg, som i Danmark, man bygger på en, en lärarutbildning. Ja, är det inte det? Nej, det är det inte. Det är ju en bibliotekarie som du egentligen är. Okay. Jag kan tycka att det, precis som man är förskollärare, eller så, skulle vara en egen utbildning, för det är så speciellt. Mm. Och det skulle, men det skulle ta tid att få fram alla ändå. Sen kan jag tycka att det är jättebra, att... Alltså, det är ju självklart att det måste finnas böcker. Om det inte finns ett stort, rikt bestånd, det är ju en av de här sju grundpelarna för att läsning ska fungera. Alltså har du inte... Har du inte böcker, vad ska du sätta i händerna på barnen? Du kan inte ha tio gamla eller något som någon har skänkt. Liksom. Det, är, det är helt värdelöst. Det måste finnas en väl tilltagen budget. Det är sant. Men jag kan tycka att det är ju helt... Alltså det borde ju vara fullt möjligt för en, en skola. Alltså ska en skola jobba med bildning så måste det finnas böcker på skolan. Det. Nu till varför jag inte tycker det är en bra mm -hmm. idé. Det, jag tycker det brinner på andra platser. Alltså det, det finns andra sätt man kan använda pengarna och för mig är det tydligaste behörig personal. Det finns så mycket obehörig personal där ute. Och det finns väldigt mycket människor som har lärarbehörighet som inte får jobb. För att jobben finns inte. Man löser det internt eller man, man får in obehöriga mm -hmm. och så vidare. Så jag tycker jag tycker det här är klassisk eh, populism men det är min åsikt. Eh, och sen får vi se om, vad det här ger för effekt för det som du säger det finns inte tillräckligt med personal. Då hamnar vi i den här obehörigheten igen. Mm. Och jag tänker att kommer fel person in som skolbibliotekarie finns risken att den, den delen av organisationen kan vara bränd väldigt lång tid framöver för att man har en så negativ syn på skolbibliotek. Mm. Så är det absolut. Och det är klart att det kanske blir mer synligt. Som du säger så finns det ju även lärare som liksom inte fungerar. Men är man ensam i sin roll på skolan så kan det ju bli så, så synligt och tydligt. Liksom. Sen så tänker jag att som jag har ändå varit med ett tag nu när det kommer till att bygga skolbibliotek. Så är det ju en utveckling som går otroligt långsamt. Eh, och det är väl lite det som lobbas så mycket för att kanske inte ställa de här två grupperna emot varandra egentligen. Om man ska ha en, för det är ju där det blir lite klassiska ska anställa en lärare. Eller ska anställa en skolbibliotekarie. Eh, och att de egentligen inte riktigt eh, ska ställas emot varandra. Utan de här två yrkesgrupperna behövs båda två. Det kanske snarare handlar om. Är det tillräckligt med personal överhuvudtaget i skolan? Liksom. En intressant fråga som jag inte kan svara på. Är det samma budget? Alltså lönemässigt? Det borde en rektor kunna svara på. Ja, min, jag ju ans, alltså det kan se lite olika ut. Man kan ju vara anställd av folkbiblioteket. Eh, eller så är man ju anställd av eh, skolan. Jag var ju till att börja med anställd i folkbiblioteket. Så då hade man gjort en ekonomisk överenskommelse där någonstans. Men eh, nu så ingår jag i i skolan. Jag kan ju tycka att det är likväl som man har någon som står i kaféet så, så har man en skolbibliotekarie. Liksom. Och det är lite också så här ett statement tycker jag när vi pratar om det här med bildning. Att om vi inte tycker att det är värdefullt med, med litteraturen eller den kunskap som finns i ett skolbibliotek. Att det liksom, alla de här berättelserna som finns mellan permarna, Då är vi lite illa ute tänker jag. För Det går inte riktigt att ersätta. Det måste bli viktigt. Men sen är det klart, det är en jätteutmaning att hitta rätt person som ska jobba där. Det, det vet jag också. Det, jag är ödmjuk inför den uppgiften. – Ja, <laughs> eh, Ann-Charlotte Gavelin Rydman, förbundsordförande Sveriges skolledare, hade en intressant tanke. Många huvudmän behöver satsa mer på att skapa mer stabila skolorganisationer där skolledarna stannar längre på sina poster och hinner bygga upp välfungerande skolor. Det räcker inte med att eh, Bygga, ta en bokhylla och fylla den med böcker och att resten kommer av sig självt. Och jag tycker det är lite, dels av att ha pratat med dig och har läst de här artiklarna, jag tycker det säger lite av det här med att resurserna är lite fel, fellagda. Jag tror grunden handlar om, för att få en bra organisation kring skolbibliotek, så måste du ha en välfungerande ledning som stannar mm. länge på mm. sina poster. Oh ja. För din legitimitet är så beroende av deras ord. Mm. Och den kommer inte. du vet En lärare kan ändå få legitimitet på olika sätt i klassrummet. Du vet, när man interagerar med sina kollegor. Men ni är så mycket mer beroende och ni är mer skör. Er roll är mer skör. Och eh, absolut. Sen är det ju också så att över tid, om man har den här stabiliteten som du pratar om. Att man över tid kan bygga in strukturer. Så att läraren, jag, jag kan tro idag att skulle vi ta bort vårt skolbibliotek. Vi säger att imorgon öppnar det inte. Det är bara stängt från och med nu. Då tror jag att lärarna kommer att känna. Men nu försvann grunden för det jag gör. Det är väldigt mycket som jag gör som hänger på att den här verksamheten fungerar. Men det är ju, alltså det bygger inte på eldsjälen. Men det är också viktigt att en skolbibliotekarie då bygger. Som vi pratar om på den här digitala ytan. och så att om jag försvinner så ska någon annan kunna kliva in. Eller att det, att det sitter i väggarna och inte i mig som person. Och det tar ju väldigt lång tid att bygga upp. Och då krävs det ju den här långsiktiga stabiliteten. Skulle det vara så att ett helt arbetslag här söker nytt, nytt jobb. Då skulle jag ju jag delvis få börja om på nytt. Dyker det upp en ny lärare då och då. Då talar man ju om för den lite grann var skåpet ska stå. Om man mm. säger så här gör vi här. Men när det är rotation hela tiden, det funkar ju inte. Där har ni en fördel. Mm. Sån rotation finns inte i så här små orter. Nej. Om man tittar, det finns vissa rektorer jag har intervjuat som har sagt, ah, men du vet när jag kom till posten, 70% av lärarna lämnade. Man är inte riktigt i samma läge i Nej. en mindre ort. Nej. För det finns inte så mycket arbetsgivare att välja mellan. Då blir det väl att åka in till Linköping som kanske inte många väljer. Och jag tror det är lite annorlunda till exempel i Stockholm. Och hur mycket som helst mm. att välja mellan. Absolut, det är helt rätt. Det är svårt. Eh, och en annan grej jag tänkte på kring det här, de här pengarna som Liberalerna har tillägnat. Jag är så trött på de här tillfälliga mm. budgeterna För ta de här pengarna x antal kronor. Eh, de finns där nu eh, för den här mandatperioden. Men nästa mandatperiod är det någon annanstans de här pengarna går. Och då kanske du har kommit in och byggt upp en väldigt välfungerande skolbibliotek. Och så bara vips så är projektpengarna borta. Och mm. Du måste börja någon annanstans. – Oh ja, yeah. oh, yeah. jag håller helt med dig. Och, um, det, alltså jag sa ju till dig lite inledningsvis att jag inte var så jätteinsatt i alla de här. För att det här var de här politiska dokumenten, för det har kommit så många turer och det har sagts så mycket. Så jag, jag tar det lite så här, ja, ja, jag gör min bit och jag försöker, jag, jag försöker tänka så här, det är de här barnen, det är Bergs barn, det är dem jag försöker ta ansvar och göra mitt bästa. Den här övergripande, det är inte mitt ansvar. Men jag är gärna med och berättar om någon vill ha min input om hur vi har jobbat här och som vi känner att vi är stärkta i och känner oss nöjda med i nuläget. Liksom. – mm. Du har erfarenheten från att starta en från noll till vad ni är idag. Och om du får prata med den personen och du får ge tre konkreta enkla tips på vad den bör tänka på för att minimera problemen som kommer. Eller göra det så enkelt som möjligt för personen kanske man kan uttrycka sig. Ja, men jag tänker att du, du måste teama upp din rektor. Och din rektor ska liksom hjälpa dig också att plocka ut nyckelpersonerna. Vilka ska bli ditt team? För du kommer inte kunna jobba själv. Du måste ha några liksom att kroka arm med. Där skulle jag liksom skapa mig den här plattformen. Eh, sen skulle jag absolut, det finns väldigt mycket, alltså det finns väldigt fin delakultur i skolbiblioteksvärlden. Det är en ganska liten värld. Och där finns det en rad jättefina, bra handböcker, bra personer. Som konkret har gått före och vet att det här... Här har du liksom allt från hur du kan lägga upp ett schema, hur du genomför lektioner, vad är... Vad är din roll som skolbibliotekarie? Så att du, du liksom har någonting att bottna i, liksom i, i ditt yrke, vad kan jag komma med? Och sen så tänker jag att du måste ju bygga relationerna med lärarna. De måste börja se dig som kompetent. Och du måste, du måste synliggöra, vad är din kunskap? För det kan du inte utgå från att en lärare har. Det är inte säkert att läraren har jobbat med skolbibliotekar innan. Det är inte säkert att den hade skolbibliotek på sin egen skolgång. Och den har säkert inte fått det i sin lärarutbildning heller. Så att du är ödmjuk in i det och vågar också liksom visa upp att det här kan jag, det är min roll. Jag tänker att de, de grejerna är viktiga. Tänker jag. Det är mina tre tips. – Väldigt bra och konkreta tips. Jag måste säga att inför det här avsnittet så jag, jag brinner jag inte för den här frågan. Det måste jag säga. Men jag, lär mig, jag har lärt mig väldigt mycket av att planera och prata med dig, vilket alltid uppskattas. Och Det ska bli intressant att se hur ni ut, fortsätter utveckla Allerskolans skolbibliotek. Jag får tacka för det här samtalet, så kanske vi har ett nytt samtal framöver. Du är väldigt välkommen. Jag har mer att säga. Ja, toppen, toppen. <laughs> Tack. Jag vill tacka dig som har lyssnat, delat våra inlägg eller supportat podden på ett eller annat sätt. Jag vill även tacka Karin för dagens samtal. Glöm inte att titta till min Facebook-sida Pedagogik och ledarskap. Där kommer delar av samtalet att delas i videoformat. Vi ses snart igen.